Då ska vi se, när har bilens värde sjunkit till en tredjedel? Det vi behöver göra är att lösa följande ekvation då. 225 000 gånger e upphöjt till minus 0,1622x. Vi byter ut den här konstanten mot den vi har räknat ut tidigare. Och det här då ska ju vara en tredjedel av startvärdet. Och när vi har startvärdet, då är ju x 0. Så allt det här där uppe blir 0. Så e upphöjt till 0, det är 1. Så startvärdet, det har vi här. Det är 225 000. Sådär. Och så sen så ska vi ha en tredjedel av det. Så då delar vi det med 3. Så jag tar startvärdet 225 000 och delar det med 3. Så får jag värdet som en tredjedel så stort. Så sen så tar du och delar med 225 000 på båda sidor. Då får jag e upphöjt till minus 0,1622x är lika med en tredjedel. 225 000 i täljaren och 225 000 i nämnaren som jag får, de tar ut varandra. Så man kan också se det som att den totala förändringsfaktorn här ska bli en tredjedel. Sedan tar jag naturliga logaritmen på båda sidor, så får jag minus 0,1622x är lika med ln en tredjedel. Och sen så delar jag med minus 0,1622, så får jag att x är lika med. Och så tar vi ln en tredjedel minus 0,1622 där. Så vi slår här ln och så måste vi ha parentes. 1 delat med 3, slut parentes. Delat med minus 0,1622. Sådär. Och då får jag det till 6,77 år. Och då får vi fundera, 6,77 år, vad blir det? Vi kan ju avrunda till 6,8 år. Så det här är ungefär 6,8. Så svar efter 6,8 eller cirka 6,8 år är värdet en tredjedel av det ursprungliga. Värdet. Så.